oj. Var det inte så själv? Ja. Vad är du en liten tuffis, Selma? Är du en liten tuffis? Hej. Hej. Shit, vad ställd han blir när hon skällde där. Jag går då. Jag tar det lugnt. Jag bara tog den vägen. Sen vände hon och sprang och hoppade upp i mitt knä. Thank you.